Nu då, mina kära FZ-are, så är vi kanske live. Håller ni i hatten? Håller ni fortfarande i hatten? Enligt min mjukvara så är vi i vart fall live. Ha! Ha! Okej. Vill ni veta vad? De har ändrat någonting i mjukvaran som jag streamar från med senaste uppdateringen. Jag var helt säker på att jag var live. Jag har suttit här i säkert 5-10 minuter, välkomnat alla i chatten, ställt frågor och så vidare, pratat om mitt förhållande till skräckspel. Och så tänkte jag, vad konstigt. Det känns inte som att det känns som att de ignorerar mig. Det finns inspelat. Så om ni vill så kan vi titta på den som en blooper sen. Ja, tack för ert tålamod i vart fall. Vi gör så här. Hej Mr. PJ, hej Björn, hej Lancelot, hej Cerberus, Magnus, Draxtos, Dymosar, Fangas, Texans, Jinx, Legenden, Storkamp är också här. Daniel Karlsson, Magnus, kul Alan Wacka som du skrev innan. Daniel Karlsson har jag redan sagt hej till. Draxtos har jag sagt hej till dig. Är det någon jag har missat? Linux Mint 92. Ropa på mig om jag har missat det. Här har jag gjort det snyggaste intro till världshistorien. Och sen så sabbar jag till det med tekniken. Eller är det någon annan som lurar bak i korridoren? Ikväll ska vi spela Alan Wake 2 och det ska bli väldigt kul tycker jag. Jag ser fram emot detta. Har vi någon i chatten som har spelat Alan Wake det första? Min erfarenhet av Alan Wake är att titta på en kompis som spelade samtidigt som jag dricker öl i en sommarstuga och det regnar utomhus. Jag har alltså inte klarat spelet själv från början till slut, men jag har njutit av många timmar med öl i hand. Jag har dock sett till att jag är uppdaterad och minns vad som har hänt korrekt och ser fram emot att spela tvåan. Det som är häftigt är att Alan Wake utspelar sig för 13 år sedan, 2010, när det släpptes. Alan Wake 2 utspelar sig 2023, nu när det släpps. Det är en cool serie med författare fast i på en obehaglig plats. Intro till 10 av 10, tack Björn. Tjena Swedsim Aviator, kul att ha dig här. Tjena Mr. Sweden AIK också, och Snowman. Massor av fantastiska människor i chatten. Och jag kan köra lite självterapi, eller hur? Jag övade först. Nej, men nu är vi igång och vi kör på riktigt. Fråga som Discord, nej. Det blir ingen giveaway idag. Ingen giveaway. In på Discord däremot och diskutera, vem vet. 18 plus klassar mig som 17. Behöver jag skrämselkudde? Kanske. Jag ser att vi har en del som har kört ettan här. Någon på 360 här. Nice. Jag har spelat rätt så mycket skräckspel. Jag har streamat väldigt mycket skräckspel på min engelskspråkiga Twitch. Jag har haft det som tradition varje Halloween eller alla helgona vecka. Så har jag liksom kört non-stop skräck. Plöjt mig igenom Soma, Insomnia, Layers of Fear, de olika. Listan kan göras lång. Och jag tycker det är kul och jag tycker det är obehagligt också. Ser fram emot att köra Alan Wake 2. Tror inte det kommer vara den värsta skräckupplevelsen jag upplevt, men jag tror det kommer vara lite läskigt och jag tror det kommer vara en bra spelupplevelse. Jag har inte spelat någonting alls på spelet. Det enda jag har gjort det är att jag har skrivit manus till vår videorecension och spelat in den och klippt lite färdigt footage som fanns. Så jag går in väldigt ospoilad i detta. Jag har ingen aning om vad som ska hända. Lancelot med dåligt av skräckspel brukar undvika det, men fortfarande dåligt när jag tänker på när min kompis fick mig att pröva Condemned. Outlast var lite scary. Outlast är lite räligt. Arvian, jag har inte lagt ner min Twitch. Jag fick ta en lång paus. Mitt liv har varit lite utmanande, så jag fick prioritera. Men det är faktiskt så att man kan vänta mig live på min Twitch väldigt snart om man är sugen på lite engelska wacka också. Vet ni vad? Nog snackat. Jag vill spela. Tjena Daniel. Är ni redo? Och så länge kan ni väl skriva på med era skräckupplevelser så ska jag svara så gott jag kan.
Har ni tummat upp allihopa? Har ni ropat in era vänner att komma hit och skrika tillsammans med er? Gör det. Nu kör vi. Kör vi hard idag. Chatten bestämmer. Majoritet vinner. Jag kommer köra normal eller hard. Ni bestämmer. Introt är 18 plus wacka. Tur att jag är långt över 18 by now. Vad säger ni? Är vi sugna på hard eller normal? Jag ska faktiskt kunna tänka mig testa hard i detta. Jag vet inte hur jobbigt hard är. Men jag tycker det är kul med skräckspel om man känner att någonting står på spel. Samtidigt vill man ju inte fastna för evigt på ett ställe. Fick ta fram plattan för surfen vill inte vara med. Okej, Lagos. Bra att du är redo, du gör vad som krävs. Jag är redan rädd, kör hårt, normal. Vi får många normal. Det ser ut som att det blir normal just nu. Då börjar vi där. Use a hand flare to escape the enemy's grapple unharmed. Bra tips. Continue. Back to the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope without ever knowing the full story. In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. And monsters wear many faces. Gåshud på musiken och introt. Otroligt bra hittills. Det vet jag bara teasat lite, men wow. Okej, vi kastas in. Vi är en kar med lite mage. Lite... ja, smutsig. Det är mörkt. You can move around, precis. Och för de som undrar så kör vi på quality och inte performance just nu. Så jag vill ha ögongodis och inte FPS-onani. Alltså det är otroligt snyggt. Lyssna på ljuddesignen. Lyssna på ljuddesignen. Kära någon, alla små ljud, musiken och hur det bidrar med ljuset och grafiken, det är ju helt otroligt. Jag har redan feeling. Ett djur. Okej. Det var feeling. En jump scare och sen en till. En liten bubblare först.
Det är vi igenom här. Next gen rumpfysik, eller hur? You can sprint! Jag vet inte om jag skulle kalla detta för att sprinta. Kanske ett försök till sprinta. Så nu är det där mörkret framför oss. Ska vi behöva en ficklampa. Vad är det? Ljus! Nej. Det här är inte en klättrande man vi spelar som. Och inte en läsande heller. Vi får bara fortsätta gå. Häftigt intro. Riktigt häftigt intro. Hey, kiddo. How are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers! I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Vad vackert det är. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. I'm glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Så det är som film nästan. Nothing that would cheer anyone up. Imponerad, jag vet att det är bara kort, men riktigt bra första intryck av röstskådespelarna. Here we are. Call. Ja, visst är det Max Payne.
Time to get to work. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car, so where's the deputy? Eaten by a bear? I'll check out that map. Vi har ju haft lite diskussioner på vår Discord nyligen om vad som kommer att bli årets spel. Och det fanns någon som nämnde detta. Tror ni det finns fler i chatten som tänker att det här kan bli mitt årets spel? Och om ni inte hänger på Geeks Discord så skriv utropstecken Discord i chatten och så hoppa in där. Det finns ett rum som heter FZ.se där vi diskuterar mellan varje streams spelen och det som vi har pratat om under streamen och bara hänger och har det nice. Mr. PJ din legend. Mr. PJ finns ju där såklart. Tack så hemskt mycket. The map displays key locations in the area. Snygg design. Så vi är just nu vid Cauldron Lake. Jag antar att vi bara rör oss upp. I think I hear someone. Could be our deputy. I can go take a look. Hey, over here. Hey there. Agent Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Anderson? Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Federal agents right here, Thornton. My partner, Thornton, down at the crime scene. He's not what you call the sharpest axe in the shed. Right here? What do you mean? Are they with you? Oh, shit! They didn't hear me, did they? Korkad polis. I could use a briefing. What can you tell us about the crime scene? Tell them about the heart. I was getting to that, Thornton. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, well, you know, inside. Mr. Sweden AIK, tack så hemskt mycket för giften. Jag älskar årets spel debatten som började i spelet. Jag ser lite blandade spel. Jag kommer inte gå in i diskussionen för hårt, men riktigt nice att ni delar med er. Diskutera gärna vidare på vår Discord och i forumet. Jag hänger där och tycker det är nice. Jag ser många i chatten som inte brukar vara här, så jag vill säga extra varmt välkomna till er, eller många som skriver i alla fall. Om det är någon som har droppat in sent, välkomna. Sergeant, kul att se det här igen. Och jag är glad att ni vill hänga med mig ikväll och spela. Nu ska vi spela vidare. Were there any witnesses? Yeah, a couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk. It's pretty suspicious. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell them I'm here waiting. I'll show them around. They got it, Thornton. Alltså grafiken som det sägs i chatten, så jädra krispig den är. Och röstskådespelarna riktigt bra första intryck.
case board. The mind place. My version of the mind palace technique. To sift through clues and work the case. Building the mind place again for each case. Using each field office as a model in my head. Okej. The facts are on the board. Så detta är i hennes huvud. The mind place. Tack så hemskt mycket, Jinx. Du är en legend. Och ja, det är bara kärlek här inne. Vare sig ni hänger här ofta eller inte så är det underbart att ha er alla här ikväll. Tack så jättemycket för stödet. Du är grym, Jinx. Everything we know about the previous murders. Okay. Worth taking another look. The case board is a mental technique that allows Saga to analyze clues and progress the investigation. You can use R to move around, R2 and L2 to zoom. Och så har vi en liten cursor. Now free to navigate the caseboard or leave by pressing circle. Jag tänker att vi vill väl kolla in här. Confidential. Kan vi trycka på någonting? Nej. Vi har någonting som heter goals. Get to the crime scene, meet Deputy Thornton at the general store. Okej. Vi har cases. Där har vi inte så mycket än. Vi har kartan och vi har det här stället. Cauldron Lake Murders. Okej. Murder method. Slight difference in murders. Bloating only commonality in bodies but not cause of death. Chest trauma, exposure to water post-mortem. Bruising on wrist and legs, deep gash in the chest, heart is missing. All bodies experience bloating. Så det är ju någon som liksom dränker dem kanske först och mördar dem sen. Ska vi kolla här nere först och sen tittar vi på offren sist. Killer profile. Post-mortem tattooing of the body. Okej, obehagligt. Passa på att göra lite konst på liken när de är döda. Inga Bethesda-ansikten här, säger Jinx. Nej, det är ju otroligt vad ansiktsanimationerna är fina och vad det matchar rösterna också. Tumma upp, som Linux Mint säger, det håller jag med om. Tumma upp, det är klart vi ska lösa det här mordet. The murder targets have no discernible common traits. Intressant. Varför har de tagit just de här? Chest trauma resembles animal butchery techniques. Okay. All victims reported missing in 2010, no other commonalities. Okej, så det enda gemensamma de har är att de mördades 2010. Ted Lane, dentist, stab wounds, bloating, bruising on the wrists. Wendy Davis, teacher, body bloated, large chest wound. Percy Wolf, store owner, bruising, heart removed, strange tattoos. Så det är någonting med deras organ helt enkelt. You're already hard at work, Anderson. Kolla här. Visiting the mind place does not pose the game, so be mindful nearby threats. Så vi ska ju inte göra detta mitt i en strid, antar jag. Kan vi hoppa över bänken? Nej, det går fint. Hey, Casey. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a... Jag håller med, Andreas. Det ser otroligt grafiskt ut. You've cracked cases that had the rest of us... Tjena, Ilbjörn. Varmt välkommen. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Mm-hmm. Real funny, Anderson. Stairs are out. Ja, de har fått till det där precis lite awkward med kollegan. Då blir det lite tutorial moment. Vi ska lära oss att hoppa. Det gick ju bra. Här är det inga superhjälte dubbelhopp och sådär, utan det är klumpiga, långsamma, realistiska rörelser. Precis som det ska vara i när det ska bli lite skräckigt. Är vår kollega med oss? Japp. Tycker vi glitchar lite i hur vi går ibland. Eller vi fastnar lite ibland. Annars kör det fint. Not a bad place to get murdered. If getting back to nature is your thing. Damn.
should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. Can I make it, Mulligan? Okej. Hey! Dags att titta på liket. Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case solved. Now the body's behind the store. Come on, I'll show you. So, FBI, huh? That's so cool. Hunting down psycho serial killers and... Jag håller med, det ser otroligt ut på PS5. You forgot the UFO. De mjölkar nog ur allt vad som finns där. Those are real? You guys hiring? Thornton, he's joking. Let's just see this body, shall we? Investigate the crime scene. We found him on the table. And we didn't touch nothing, you know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. Detta var ju karaktären vi fick spela precis i början av Let's start by spelet. examining our guest of honor. De har låtit hjärtat ligga kvar, ser ni det? Murders? Så de har liksom inte ätit eller tagit det med sig utan bara slitit ut det och sen lämnat det. Step 1. Examine the corpse. Yes. Hur får vi göra detta då? Härifrån kanske. Där hittar jag min ficklampa. Ah, Wanna start by... Body is positioned on the table. Ritualistic. you unlock your first key image. You can place it on the caseboard inside the mind place. Okay, allows Saga to see active clues. The key image can be selected with X and placed on the caseboard. Cauldron Lake murder scene. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? Ah, when a key image is placed, it will prompt a new question. Another body was being found in the woods near Bright Falls. Perfect timing. Need to see if this is linked to the killings we're here to investigate. Då har vi goals där. Investigate the crime scene. You're now free to examine the caseboard or leave to complete this objective. Jag antar att här har vi bara massa frågetecken. Find evidence. Och evidens ska vi hitta. Handhjärta blev bordhjärta, ja. You can collect clues from the body to progress the investigation. Vi börjar med armarna. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. The killer left the heart right next to the body. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. Vi får lov att zooma om vi vill. Men som jag förstår så är det liksom allting. Då har vi ju fler foton. Nah. Newly discovered clues can be placed onto the open question. Okay. Så funkar det. Och här har vi ju gemensamma nämnare med de andra offren, eller hur? Undersök rumpa, hår i frågetecken. Jag vet inte om det kommer hjälpa oss i utredningen. Definitely matches the previous murders. But this time the heart and the straps were left behind.
More clues to work with. Ah! This makes 4 murders that we know Och vi about. fick ju en liten spoiler i början, eller en liten sån här liten ledtråd, att det var ju någon som upptäckte dem under ritualen. De blev avbrutna. Så vanligtvis kanske de brukar göra något med hjärtat, kanske med kroppen också, innan de gör sig av med den. Men nu var de tvungna att fly och därför lämnade de sakerna som de var. Kan det vara så? Kan vi vara något på spåren? Vem vet? The clues have resolved the open question and unlocked a deduction. As you advance the investigation, new questions will be unlocked, updating your goals. Så här får vi se lite detektivarbetet då. You can check the updated goals by pressing trekant. Learn more about the victim, learn more about the killer. Okej. Dags att ta reda på mer. Who is our victim? Who killed him? Need to find more clues. Large amount of blood on the table. The victim died here. Multiple people were here. Multiple killers? Lämna ingen rumpa oundersökt. Jag vet inte, det känns lite... Det känns lite respektlöst mot kroppen att göra så. Hans rumpa får vara... Fram tills vi känner att här behöver vi nu undersöka rumpan så låter vi den vara en stund. Okej. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Har de Was it filmat for a det? camera? Ja, precis. En tripod. Someone was drinking beer. They spent time here. Waiting. Undersök rumpan, säger alla i chatten. Vet ni någonting som jag inte vet? Där fanns ju en ledtråd 3 också, men jag verkar inte kunna undersöka. Jag ser ingenting här. Ska vi gå tillbaka till mindboard en stund? Eller caseboard och sätta ut de här grejerna vi har hittat. Multiple set of footprints, det får ju gå på the killer, eller hur? För att det tyder på att de har flera stycken. Gå på din intuition, det gör vi. Tjena Gustav, kul att ha dig här, hur är läget? Heavy blood splatter on the table. Är detta med the killers? Jag tänker att det är nu det kanske, snarare. Footprints indicating multiple killers. Quite the party. For later. The victim behöver vi veta mer om. Vi har en 1, vi har en 2, vi har en 3, vi har en 4. Ska vi prata med den här? Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about 13 years ago. I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale? Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Okay. Clues can be discovered by speaking to people as well as by examining your surroundings. So you knew our victim? Well, I didn't recognize him in his current state. But yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases. Han var FBI. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. So what happened to Nightingale after the Bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. Guess he ended up here. I bet there's more to that story. But no happy ending. Nightingale went missing 13 years ago, 2010. The same as all the other victims. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. Probably something this town wants to forget. Då vet vi vem han är. Tjena Thor-team, definitivt är jag fängslad. Tjena Supersalkin, underbart att se det här ikväll.
Det byggs upp kusligt och spännande. Jag ser fram emot att se hur det liksom, vad som händer så småningom. Och nu har vi det här. Precis, är det någon som har suttit och druckit öl medan de har väntat? Och så har vi den här med snubblandet över tripoden. Är det när de flydde iväg för att de fick panik och höll man på att filma mordet? De är på att filma ritualen. Passing the time with equipment ready. They were waiting for him. But why Nightingale? He's been missing for 13 years. Why here? Why now? Profiling. Get into the subject's head. Kul att ha det hela, Argus, och som chatten säger, det är exakt samma skådespelare som Max Payne. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. Okay. You can use profiling inside Saga's mind place to get inside the heads of suspects and victims. Det är nu dags för lite trippy detektivarbete nu. Är ni redo? Det är ju det som är häftigt. Detta är ju riktiga skådespelare som man tar ansikten från och bygger karaktärerna. Using your intuition, Saga can discover new clues by profiling people of interest. Vi kör. Tack så mycket, Sweet Sim Aviator. Det gläder mig att höra. För mig är det viktigt att våra streams är att vi spelar tillsammans. För mig vill jag att det ska kännas som när man satt med ett syskon eller en bästis i soffan och lirar tillsammans. Så jag är intresserad av vad ni tycker och vart vi ska gå och så. Det är inte jag som spelar och ni tittar, utan vi testar tillsammans. Vi kör Ritual Murder först för det lät mest spännande, eller hur? Flick the switch, it goes click. Lights are off. Nu blir det creepy. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. A Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Okay. Missing person. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. Då har vi fler grejer till vårt caseboard. Nightingale came from Cauldron Lake. Då är det kanske ner dit vi ska ner och titta nu. I can feel that Nightingale came from the lake, but why now? After 13 years, where's he been? Har han rest sig som en odöd? För han är ju bloated. Alltså, bloated heter... hjälp mig, chatten. På svenska heter det att kroppen är så uppsvullen. Jag kommer inte ihåg det riktiga ordet. Det finns ett bra ord för detta. Har han legat död i vattnet och sen plötsligt rest sig? Tjena Anton, jag kör på PS5 ikväll på quality mode. Och kolla, det känns, kolla håret, kolla grafiken. Det är otroligt detta. Uppsvälld. Så enkelt är det. Uppsvälld, tack. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. This way, right? Right. Well, okay. Well, I'll just wait here. Korpulent, ja, Magnus. Det var nu det jag letade efter egentligen. I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here, ambushed him, dragged him to the campgrounds, strapped him to the table, cut his heart out.
But then they were interrupted by those witnesses, the Bookers. The job is unfinished. Fotspår. That seems pretty complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Lots of questions. There's a piece of paper on the ground. I didn't know trees got that big. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. Makes no sense. Det blir lite mer mysterium. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of a story. Killer left a message. It's for us. The text is about us. The victim is one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept? Even if they knew it would end up hurting them. Someone's been watching us. Så är det ju alltid med YouTube, David. Men jag försöker optimera inställningarna så bra det går för att ge en så bra upplevelse jag bara kan. Or the killers left it for us. I should profile Nightingale about this page. Manuscript pages, då kan vi få läsa det ordentligt själva. Har Alan skrivit lappen? Det känns väl som det. The victim was one of their own, FBI Special Agent Robert Nightingale, gone missing here 13 years ago. Now he had suddenly turned up, only to be murdered in a brutal and bloody ritual on the very day of their arrival. And then there was the page, this page. The first page they had found, not the last. The first step down into terrifying depths. Secret truths trembling beyond the threshold. Reading the words, these words felt like a message, was a message. Someone knew they were here. What they were doing. Someone playing a game with them, leading them on, an invitation. How could they not accept the sheer audacity of this impossible mystery presented to them, even if they knew it would end up hurting them? Kör vi in i profiling igen och kan ställa lite frågor. The page. Tjena Fredrik. Hur är läget Wake? Alan Waka kan du kalla mig för. Det är bra tack. Hur är det själv? Kul att ha dig här. Page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Du kan trycka på X och läsa Alan upp texten. Mikael, jag ska göra det nästa gång, jag lovar. Tack för tipset. You must dig it out. Something was put inside him. In his chest. I must find out what. Är det dags att gräva i hans bröst? Samtidigt sätter vi upp lite ledtrådar som vi har hittat. Vi hittar de här fotspåren. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Det här blir en lång linje. Anything else here? Frågetecken. Vi får väl... Och så de här orden. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Finns i sjön, ja, eller Wake-style. Dags att gräva i bröstet. Waka Lake, Allans okända bror. Där har vi det, Mr. TJ. Okay.
Går vägen till mannens bröst genom rumpan. Det är värst vad många vill se rump-action på streamen. Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. The text said we'd find Första intrycket av spelet, vi har precis bara börjat känns det som, men nästan spelat en timme, tycker det känns helt otroligt. Alltså kolla bara på ljuset, kolla på deras hår, på deras rörelse, rösterna. Introt var gåshud. Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. Let's get the body back to town. Nej. Jo, det behöver vi för att undersöka den. Okay, properly. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure, but the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Mycket snack om rumpan. Jag kan inte gå till den just nu. Verkar det som. Jag tycker att jag har gått förbi där, men det är klart vi ska försöka gå. Är det på riktigt någonting med rumpan som ni vill att vi ska se? Det ser ut som att det är en tatuering där på benet där det står L. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Annars verkar det inte som att jag kan göra någonting med rumpan just nu för er som tycker det är så viktigt. Ja, verkligen hillbilly style. Tillbaks till bilen. Bilen blir det inga rumpfester nu. Nu ska vi komma ihåg var vi kom från. Alltså det är ju det här med... Det kan ju avslöja. Mitt lokalsinne är otroligt dåligt också i spel. Så det är ju skönt om man har en karta, eller hur? Did you get lost, Anderson? Ja. Fast det var inte härifrån vi kom. Jaha, det är en shortcut key, det var därför. Man älskar genvägar. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Vill vi göra en detour hit? Kan man göra det? Är det lönt i detta spelet? Eller ska man bara tillåta sig själv att spela lite mer linjärt? Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. Har någon en teori om varför man ville filma mordet? Eller varför tripoden fanns där? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. Gå bakom huset, tyckte Mr. PJ. Jag kommer att vända. För att det är så här. Vi spelar tillsammans. Om ni ser till mig att göra någonting så gör jag det. Jag försökte till och med extra examinera rumpan. Trots att det inte gick. Det var en ikonprompt. Missade jag den? Slarvigt. Jag är på väg. Allt för er. Fram med ficklampan till och med. Inte blev det tydligare för det. Det är kanske för ljust ute. Inte detta hållet utan andra hållet. Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox?
Casey hates the endless jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He We're hates all in those this easy together, comments, hero. Have a but he really heroic hates the day. movies. Manuscript fragments. Undrar vad vi kan ha dem till. Spännande. Manuscript fragments can be used to upgrade weapons in the mind place. Vi har inte ens fått använda ett vapen än. Weapon upgrades. Här var det tomt än så länge. Vi får komma tillbaka hit senare. Men kul. Då har vi en vapenuppgradering som väntar i framtiden. Tjena Joe! Gör det bra i Spider-Man. Kul att du tittar förbi. Recensionen som något utforskning var att rekommendera. Precis, definitivt David. Jag vet, både i den skrivna och i videorecensionen. Men jag tänkte att nu vill jag mest bara komma igång och komma in i det. Vi kommer ju kunna återvända hit nämligen, om jag har förstått det rätt. Jag kör PS5 med quality mode. Som det skrivs i chatten. Tack för att ni hjälper till att påminna. Genväg. Varför var det påsk i vapenuppgraderingen? Bra fråga. Let's drive back to town and meet the sheriff. FBI kan filma mordet för utpressning. Intressant teori. Då kör vi. I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. Kul att du håller med stilen, David. Precis, vi vill ju hinna se lite av spelet tillsammans ikväll. No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Tycker att jag känner bra personlighet i karaktärerna. Don't know, don't care. Come get percolated. Coffee world. Not enough. That's how much. Never enough coffee. Oh, that's rich, bittersweet nectar. Kan vi köpa kaffe av dem? Get it where you can. Jag vill väldigt gärna köpa deras kaffe, men det verkar tyvärr inte som att det är möjligt. Deerfest ska de ha. Oh dear. Cute. Jag antar att det är hit vi ska. Let me guess. The FBI. Welcome to Bright Falls. It's nice to have you here. I got you both some coffee. Oh, it's Washington's finest. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. We've looked through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? Sure. But it slowed down ever since Culver Lake was fast off. Let me guess.
Missing person cases spiked around 2010. The fence was... Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the Bookers? That's us. Där har vi dem. I'm Tammy and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath. Decompress. We're not charging you. I just need to I just gotta decompress. focus. Nothing to stress about, okay? De är väldigt lugna med tanke på vad de har sett. What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly legal. So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake, and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos in deer masks. They were tearing into the naked guy with knives, like some kind of satanic cult. Shootings. Vi har ju inte sett några spår av skjutvapen alls själva. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. They were shouting, "Cult of the tree, the cult of the tree, cult of the tree." Oh, and then we found it. The whole thing was terrifying. That's all. What did you find, good sir? Vad är det de försöker dölja nu? This is exactly why I hate small town. Det är någonting som det är inte säkert att de är involverade, men det är någonting som är lite lurt här, eller hur? Vi börjar med Cauldron Lake. The Bookers were at Cauldron Lake. Inga tumhylsor heller, precis. Det är det jag menar. Det är inga spår alls av skjutvapen. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. Underbart att höra, Julia, och kul att se det här ikväll. Hur tycker du Spider-Man är hittills? The cult of the tree. What are the Bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree bag, Tammy. Finders keepers, Ed. My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. Hon insåg till och med vad det var. Det var skickligt. Nu frågar vi ut dem. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Told you not to keep that thing to me. Jag gillar Saga som karaktär. Hon har viss auktoritet, men hon är ändå mjuk. Fin. Trovärdig. Thanks. Vad säger ni som tittar? This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town for now in case we have any more questions. Like we'd even dream of missing dear friends. Oh God. Saga Anderson. As I live and breathe. As I live and breathe. Kliché, men på ett nice sätt. Jag gillar det. We'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. It's me, silly. Rose. You know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird you don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV all the time. No. You're mistaking me for someone else.
If you say so. Vad är detta? Vilket mindfuck. Good to see you. Känns som att få bråttom när man spelar detta. Kan det bli bra vintermörket? Ja, alltså vilket berättande. Det vet jag ju från recensionen, men vilket otroligt berättande och vilken rysningar på den här stunden. Det är som en bra serie. So, Rose, help me out. How do you think we know each other? We all know each other around here. It's been a while, but I never forget a face. Or a coffee order. Guess I just have one of those faces. Seen anything out of the ordinary in town lately? Suspicious people in deer masks? No one's suspicious. But soon enough, there'll be lots of happy people wearing deer masks for Deerfest. Practically everyone will be wearing one. Good to know. Och det var ju såna masker som mördarna hade. All set? Klurigt. My guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Okej. Well, Casey, Gå och titta på liket. looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Nice. Looks like you have some guests. Kul att de smyger in en rollspelsreferens. Älskar det ännu mer nu. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Why? What'd she do now? She kept saying that my daughter drowned. She even knew my name. It was all very weird. Rose has a talent for saying the weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Här är en karta. Då kan vi spara ner den och så får vi en karta över Bright Falls. Let us know. We appreciate the support, Sheriff. Snyggt. See you around. Det är någonting med servitrisen. Hon är lite speciell, men då är det också någonting hon vet. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week. But you can handle this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. Alltså detaljrikedomen. Sen att det är lite... Sen är på väggen. Jag vet att det är bara en källare, men jag tycker att detta är helt otroligt. Vad är detta? Shortcut key. Kan vi använda den här? Det kan vi inte. Men där finns en dörr vi kanske skulle kunna öppna om vi har rätt nyckel. Jag smyger in här en liten stund bara. Det är ju för att vi är FBI-agenter och inte för att vi letar efter bolt cutters. Är det så som ni säger att är till och med poliserna inblandade, att de bara måste spela med nu? Rysligt känns det i vart fall. Okay. Let's take a look at our patient. I'll start with the external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? What other clues can the body give me? The body shows signs of being submerged in water post-mortem. Det är konstigt. Nej, eller hur? Post-mortem, för att han var ju bloated redan när de gick på. Ara, det är många som säger det. Det är exakt samma skådespelare som Max Payne. Defensive wounds. He put up a fight.
och välkommen hit. This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. There's writing on here. Can't make it out. Writing? How'd they manage that? Skrivit på hjärtat, intressant. Aha. They did leave something inside his chest. Dags för caseboard. Är det en ny... Var sätter vi ut den här? Examination. Time to see what Nightingale's body can tell us. En egen. Det här är lite långsamt, det här detektivgrejen, att man ska sätta ut en och en i taget. Men kanske blir det mer komplicerat ju längre in vi kommer. Både röst och ansiktsskådis, yes. Och samtidigt kanske det ändå har någonting att få sätta ut de här själv. Jag vet inte. Chest wound is cause of death, but the corpse is bloated, waterlogged. Doesn't add up. Anything to learn from the body. Så vi skulle kunna göra egna frågor här då som är en egen, precis. Ritual writing är ett frågetecken på det. Vi har ju den här smudged text. Den är också en del av det, tänker jag. Something in his chest. Did the killers leave it there? Okej, Cherry Station är undiscovered. Bra. Tjena Niklas, kul att ha dig här. Är det hoppa och skitläskigt eller normalt scary? För mig är det hittills normalt scary. Men det beror på vem man är. Jag gillar det, jag tycker det är rysligt men nice. Det är som en krimi. Framförallt tror jag det jämfört med ettan. Min erfarenhet av ettan är att jag har spelat eller tittat på en kompis spelade under nästan en hel dag, dygn. I en sommarstuga och när det regnade och drack öl. Så jag har inte spelat hela ettan själv från början till slutet, men det är lite annorlunda. Men hittills väldigt bra. Nu blir det... Nu ska han öppna sitt bröst. Gillar att hon inte har några handskar på sig. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. No, wait. Sheriff? What the hell? Show me the clicker. Show me the clicker. Det tog snabbt en snabb vändning här spelet. Didn't see her. Could not see into bright light. I'll make you pay.
Bright light. Vi behöver en ficklampa. The page is set to get into the light. Try to stay in the light to avoid being detected by enemies. He can't see me in the light. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Safe havens will restore some of your health. If you leave or attack from a safe haven while in combat, it will become temporarily unavailable. Nu blir det obehagligt. Go! Nu springer vi. Vanished. End of chapter. Vilken stämning! Coolt. Jag trodde inte det skulle ta en så snabb vändning det där. Får vi någon form av sång nu med någon dam som sjunger med väldigt luftig stämma. Gillar inte stort fan av musikstilen. He didn't have a heart. Lite samma variant som den här musikstilen som de kör på Arcane serien, när de gjorde en League of Legends-serie. Bröt immersionen lite för mig. Musiken där, nej, jag får vara snäll. Musiken 3 av 10. Musiken i början av spelet 10 av 10. But he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're going to do anything about it. Somehow we need to make sense of this. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. Snowman, jag håller med. Det är häftigt hittills. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal. Their purpose. Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. Gillar diskussionen om musiken som börjar i chatten. Vad tycker ni? Det är nyttigt för mig när folk tycker tvärtom. Jinx tyckte om musiken där. Jag tyckte om timingen, men jag tyckte inte om stilen. Joel säger som musik passar bra när jag läser, för den är lite mystisk. Det är också det intressant, för att man förknippar olika musik med olika, så är det ju. En viss typ av musik kan betyda något för någon och något annat för någon annan. För mig så bröt just det där det mystiska och det liksom det obehagliga. För mig blir det mer som att nu ska vi på ett disco med fjortisar.
Så det är så olika hur man associerar. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. You can read your collected manuscript pages in the mind place. Nej, jag hade verkligen inte velat ha opera, Björn. Vet ni vad jag hade velat ha? Jag hade velat ha småstads amerikansk hillbilly. Någon form av avskalad countryröst som hade sjungit exakt den texten. Lite vemodig. En vemodig ung Dolly Parton till bara en enstaka gitarr eller banjo, något munspel i fjärran. Det hade jag velat ha. Så man byggde på det här småstadsamerikanska. I said, you know, liksom någon form av... Det för mig hade varit mer... För att det hade liksom bidragit med den här känslan. Caseboard. Här är mycket som händer nu. Vi har uppdatering på kartan. Vi har manuscript pages som vi kan få upplästa. The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light, lurched past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them. Hurt the darkness. Jag håller med Jink, som i Last of Us hade varit nice också. I flick the switch. It goes click. Show me the clicker. Lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house, Nightingale shouted. A wave of terror crashed through Saga's head. The awful truth. Nightingale had no heart in his chest, but here he was, killing a monster. The world had lurched out of balance. You found yourself trapped on the far side of the mirror. Mr. PJ, tack så hemskt mycket igen, din legendar. Tack så mycket för ditt stöd. Jag kan inte säga tack nog, men jag ska säga 1000-valligt tack till det fantastiska Mr. PJ. Jitterbug. Vi får många olika förslag här på vilken musik man skulle kunna köra. Är det så att man kan spela karaktärer i en av Alan Wakes romaner eller? Man kommer att spela både Alan och Saga i detta. Hur Saga och Alan hänger ihop, det vet vi inte riktigt än. Är det bara jag eller är skrivstilen och uttrycksstilen på Alans uppläsning och hur texterna formulerade lite Jim Morrison-poesi? Har de lite den känslan över sig eller är det bara i mitt hjärta? Här kan vi lyssna på den här låten igen om vi vill det. Okej. Nu har vi ju en ny här, Nightingale attacked us. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. Mr. P är en legend. There's no rational explanation. This is the case we must solve. Where did Nightingale go? Doesn't make sense. Så här hittar vi liksom text som handlar om och som säger att vi måste gå tillbaka till Cauldron Lake. Det är intressant, eller hur? Cases har vi också hittat nu. Här har vi lunchboxes. Point of interest cases track objects and information that Saga has acquired to chart collection progress. Okej. Varför inte? Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message. Hemingway-stil. Definitivt Hemingway-känsla på det. Definitivt. Och japp, det är ju i hennes huvud detta. Det är ju hennes sån där mental teknik som hon använder. Lägger vi ut lunchboxen här? Eller ska vi zooma ut? Right Falls Area. Då har vi ju den där. Aha. Nej, det är i skogen såklart. Vi ska i Cauldron Lake. Var hittar vi ju denna? Så. Hade vi någonting mer? Cases. Cauldron Lake Murders.
Det är ett background case. Så här har vi ju inget nytt just nu. Goals. Figure out where Nightingale went. Obehagligt. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. När de öppnade dörren tänkte jag. Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. Alltså här i normala fall så hade ju då misstänkt att det är någon av oss som har begått ett mord. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? Där återkom väl noterat där med det som liknar Control. Det är ju samma studio. They're a fine pair. Hey, how you doing? Ska vi utforska lite som man blev inbjuden till? Jag tänker en kort utforskning kör vi här. Känner på lite dörrar och lite så. Hallå, där står du och med stängd dörr och sorterar kontorsmaterial. Låt inte mig störa. Där, lite inventory-grejer, lite ammo och annat kul. Vi går in i det lokala poliskontoret och länsar deras ammunition. Vi har ju trots det en odöd att slåss mot. Television. Oh no, a bear. Kul detalj. Help. Did somebody call for a tour guide? Oh wow. Koskela Brothers Adventure Tours. Det här är ju helt underbart. At affordable prices. That's right. I'm Ilmo Koskela, voted best coffee roaster / tour guide by Coffee World magazine. And I'm here to give you... Det är underbart cheesy. But Ilmo, I've heard the government has seized and restricted access to many local nature attractions. That is true, Janko. Many local attractions have recently become fenced off by the government. And that's why, at Koskela Brothers Adventure Tours, we say, fuck the government. We have bolt cutters. Oh wow. De har bolt cutters, vänta. Vi behövde en bolt cutter, sa hon innan. Är detta en ledtråd? Ja, okej. Vi kan inte stå här och titta på detta hela dagen, men jädrigt kul detalj. Underhållande. Tycker i alla fall jag. Jag vet inte om ni tyckte det var löjligt, men jag gillade det. Här är en till låda vi kan... Tackar. Just a moment, ma'am. Someone will be right with you. Vi kan läsa lite mail. Inget vi kommer fokusera på just nu. Det är någon som säger my client has been held here och klagar på det holding cells. How many times do we have to do this, Walter? Huh? I'm at my wit's end with you. I want out! Something bad's going down. I can feel it. Let me out! Okej. Köpa en bultsax i byhålan. Det hade ju varit någonting. Nightingale and his cult are dangerous. Men nu har vi bråttom, eller hur? Prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. Whoever you can spare. Det är dels.
Think we'll actually find Nightingale at the lake? The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. Ja. I'm gonna take a quick look around. Meet you back at the car. See you in a bit. Nej, jag tänker att om han försvinner i panik så är det dit vi måste. Utforskning i all ära. Visst var det här vi parkerade. The car can be used to travel between places. Clock out, get a beer. Or maybe 3. Om kulten mördar zombies, är de inte snälla då? Bra fråga. Men de vill ju stoppa in någonting i bröstet där. Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Tammy mentioned him. Hoppas spelet ger oss lite Alan snart. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Haha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the Kolla, side. nu får vi veta mer, en sanning som vi har missat här. His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. Hänger ni med där? Hur känns körkänslan? Man kör ju inte själv, men bra. Vi får ju massa spännande information och det ser snyggt ut. Niklas kommer med en spännande fråga och undrar över, när jag kör de här spelen, vad är det som gör att jag fastnar och blir hooked för en viss sorts spel? I så fall vad? Även om jag har vissa go-to-genrer, och jag provar ju många spel på grund av mitt jobb. Men även om jag... För mig blir det lite nästan som med musik. Är det bra så är det bra. Även om det är ens go-to-genre eller inte. Eller tilltalar de sig till. Så det är svårt att säga. Men själv är jag ingen... Jag tycker det kan vara kul att kolla ibland. Jag tycker det är kul när det flyter. Men själv är jag liksom ingen FPS-nörd. Det är inte det viktigaste för mig. Utan bra karaktärer, en bra story eller en skön känsla i ett spel. Beroende på vad det är för sorts spel. Det är liksom... När huvudelementen för genren är bra. Så får man väl säga. Så kan jag köpa någonting som är inte snyggt grafiskt. Eller någonting liksom sådär. Ett bra spel. Precis. Return to the heart. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. GPS för FPS, den var fin, Magnus. To understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. Nej, men jag förstår varför folk tycker om att pusha sina datorer till max och sitta och mäta FPS och så. Men för mig gör inte det ett spel bra eller dåligt. Så länge det är spelbart så är det inte det för mig som gör ett spel verkligen som gör ett spel bra eller dåligt. Här finns det människor nu, kolla. Hey, hello there.
How are you folks doing? Those restricted area signs don't do a damn thing, huh? Hello. Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Detta är ju guiden som vi såg i filmen. FZ.se, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous sweater, Saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Ulla, Karjalan piirakka. Close. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Mördar. Right through a garbage can. Thank you. Okej. Niklas, det var så lite så jag hoppas att jag hoppas inte det var för tvetydigt. Jag ser papper, jag ska ju såklart kolla in detta. Jag tycker detta är en diskussion vi ska fortsätta under streamen, men också på vår Discord. Så om ni inte hänger på Discord så hade jag varit intresserad om ni går in och skriver där i lugn och ro. Vad är det som gör ett bra spel? Vad tycker ni på riktigt är som gör ett bra spel? Säg gärna emot mig, håll gärna med mig, det spelar ingen roll. Men det har varit spännande att diskutera det. Det är en bra fråga faktiskt. Och Mr. P har ju en punkt. Såklart kan otrolig grafik också göra ett spel eller förhöja ett spel. Cyberpunk var ju en häftig upplevelse till exempel. Clear signs of tampering. Signal was rerouted into a transmitter that is not one of ours. I fixed it so any alerts will come our way, but it's definitely concerning. I'll make a report in the investigations department. Leaving this here in case I'm not the next person to fix these things. If you're reading this, check for tampering. We may want to put more secure metal casing around the whole thing so that the raccoons can't get to it anymore. Alltså ljuger han. Det är inte raccoons. De gör ju kopplingar, de gör ju flörtar mot Control, men jag är osäker på om det är faktiskt samma universum, Lancelot. Vad tycker du själv, Niklas? Vad är ett spel som får dig att bli hooked? Vad säger ni i chatten? En sak jag kan säga är att jag blir definitivt mer kräsen ju mer jag spelar. Tyvärr. Eller så är det bra för att det släpps så många spel nu. Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve. Nu blir det nog läskigt snart. Märker att det börjar bli mörkare. Kommer kvällen.
Ni vet det där när man har haft en viss känsla av ett spel. Och så längtar man efter att få uppleva den känslan igen. Och så hoppas man, det här spelet kommer göra det. Och så gör det inte det. Eller när man blir överraskad. Det är också det är härligt. Federal Bureau of Control är ju spelet Control, precis. Remedy världsmästare på att knyta ihop spelen. Largus. Det är samma universum som Edith Samlek. Okej, nice. Largus installerar ettan. Kul att man kan inspirera till det. Feels like home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. We've seen this symbol before. Good eye. Vi pratar om honom, symbolen. After we find Nightingale, what then? I've never arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Monsters, overlaps, rituals. What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around. Learn what this ritual is. Illuminati. Är det någon mer i chatten än Endless Loop och Largus som är igång med ettan av Alan Wake nu som har blivit inspirerade? Alexander har en fråga om att klippa hår. Det får någon svara på som är duktig på att klippa hår. För det är inget som jag brukar göra. Mr. PJ säger intressant om atmosfären och Joyless om storydrivna spel. Joyless, du älskar att läsa och skriva. Om du vill så får du jättegärna dela med dig i forumet. Eller på vår Discord eller någonting som du har skrivit. Jag läser gärna. Och jag tror säkert att det finns fler som är nyfikna här. Fotspår. Tror du det kommer bli obehagligt nu? Just in case. Som tidigare nämnt så är ju definitivt olika sorters spel bra på grund av olika saker. Men det som jag älskar mest skulle jag nu säga på tal om atmosfär. Tjena visual, kul att ha det här. Det är nog immersion. Och det kanske går hand i hand med atmosfär. När jag verkligen känner mig som att jag är i världen. När jag kan glömma bort personen som jag själv är. Mitt vardagsliv. Med fru och barn och disk och måsten och jobb. Och när jag istället kan vara en annan person i en annan värld en stund. In på den fliken som heter FZ Play. Det är Geeks Discord så den delar Sveklockers och FZ. Men in på FZ Play och skriv om streamen där och allting ni vill diskutera. Där hittar ni mig också. Men det är precis inlevelse. Men den här emotionen, man kan glömma bort sig och liksom får vara en del av det. Det är nog det som jag älskar allra mest. Självklart går det inte allt. Självklart när man spelar League of Legends så kanske man inte är så inlevd i den karaktären man spelar eller så. Men när man väl hittar ett spel med bra emotion, det kanske är svårslaget. Nu ska vi komma lite i stämning här för nu tror jag att det blir obehagligt. Vet ni vad? Ska vi göra det rättvist? Det blir lite sämre kamerakvalitet men jag släcker ner här. Så att vi får mer, nu blir det mer skärmljus som studsar på mig men så att vi får den här lite. Är ni redo? Så smyger vi in i skogen. Nu utmanar jag alla. Jag höjer ljudet. Ni får också höja ljudet. Så ni hör varje fotsteg. Varje andetag. Om alla har höjt. Släck ner där ni sitter så kör vi. Antar ni skräckutmaningen. Hey Casey. What's the forest's favorite shape?
Please, Anderson. Just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. The tracks lead into the water. Where'd you go from here? I can feel something. Nightingale is... När man slappnar av och ska säga en sak. Resning på den. Jag skulle säga att nu på tal om immersion så får vi ju se till att vi liksom hjälps åt att hamna i stämning. Jag byter sida på kameran så ni kan se min HP och min ammo. Jag erkänner att min puls är lite högre nu. Hör ni andetagen? Jag ser att Visual pausar streamen. Vem vågar stanna kvar? Witch ladle. There is no mystery in Cauldron Lake being named after its cauldron shape, and yet there are many mysterious stories about the lake. It's being a gloomy doorway to the underworld, or of a witch whose cauldron the lake really was. The legend tells that when the affections of a local sheriff went unanswered, he accused the lady in question of having bewitched him. She was drowned, but her dropped ladle grew into a strange tree, named Witch Ladle. The woman returned to avenge her wrongdoers. If she was not a witch before, she was one now. She killed the sheriff, drowning him in the lake. Then she took out his heart and locked it in a box. With the heart, she would summon him from the lake to exact revenge on her behalf. Or so the legend goes. Kusligt. Fullskärm och adult diapers ser jag i chatten, det är bra. All each with their own. Ni får förbereda er på ert eget sätt. You can toggle flashlight boost to increase damage to darkness and burn through dark substance. Alice, varmt välkommen tillbaka. Familjetillskott, stort grattis får jag då säga. Är det din egen helt enkelt? Får man fråga om det. Och stort grattis. Underbart att ha dig här. Att du har saknat mig väldigt fint. Jag ser fram emot att hänga med dig igen. Nu bränner vi igenom. My flashlight burned the dark stuff away. It was covering. The fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. Okej. Så vi hittade... Vi får lite profiling här på Nightingale. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. Ja, obehagligt hur storyn skrivs som henne, jag håller med. Next stop, Caldera Street Station. The threshold. Like a doorway. Leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's ladle? Overlap, frågetecken. Goals. Locate the witch's hut. These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. Och vi kan inte klättra upp här. Vänta, de där ger ifrån sig sånt där skuggsken liksom. Kan vi...
Kan vi fokusera på dem? Nej. Just det, batterier. Och det har jag slösat rejält med nu på att testa där med ficklampan. Det var ju otroligt korkat. Titta på skyltarna du ser längs med krokarna så hittar du. Det är min och fruns andra barn, men med det 2 barn helt plötsligt. Det fanns inte mycket tid till annat än familj. Tack så mycket mina goda FZ, min andra digitala familj. Alice, tro mig, jag vet vad skillnaden innebär att gå från 1 till 2 barn. Nu ska vi återigen sugas in i storyn här. Krokar ska jag titta efter. Vad menar du för krokar? Är det så att jag ska röra mig tillbaka? Eller missuppfattar jag hur du menar? Så det här är räligt. Det går bara backseat. Längs med vägen. Så finns skyltar. Kolla här. This is the witch's hut. Anderson, thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. Hörde ni hur det slog i någonting? Nu blir det kusligt på riktigt. I need to find one to turn on the lights. Varför är det alltid a fuse missing? Vem ser fram emot att gå in i det här huset? Tycker du det är jobbigt, Visual? This fuse is busted. Släck nu ner mina kära FZ-are och höj ljudet och njut. Friday. Midge told me today that her family's moving away. This sucks. I haven't even told her that I like her yet. What's the point anymore? She said her parents want to get better jobs and get her to a better school in a big city. I guess that's fair. Who wants to stay in Bright fucking Falls? Sunday. So I told her. She said thanks. Fucking kill me. Monday. I snuck out last night again. Went to the big house by the lake. Instead of just watching it from here, like I always do. Instead of just sitting around, like I always do. Screw that. Anyway, something weird is going down out there. I'm going to find out what. Going to go back there tomorrow with better gear. I bet I can find a way inside the building. Take some photos. It's gonna be epic. Extra batterier. This one looks good. People should really stop littering though. Vi kör vidare. Joel ska titta bort för skräcken med extra skärmar för att slippa bli skrämd. Alltså det där som sitter och slår, det tycker jag är räligt, som man säger på ren skånska. Witch's hut. The break room is a place where you can save your progress. Nice. Another page. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. Vi behöver ett hjärta. Quick save. Lite fika dessutom. Vi ska trycka ett hjärta genom någonting.
We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial killer. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. Det låter som Avery i Valhalla. Visst gör det I'll det? need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. Vi får upp massa grejer här så jag tänker vi får nu köra ut våra I need to know more about the code ledtrådar. of the tree if I'm going to shut them down. Okej, nu går det wild här. Cult goal. What kind of cult och who is involved? Triangle carving. Går det på what kind of cult kanske? Maskerna borde också gå in där. Necklace, där har vi samma symbolen igen. Den får ju gå där uppe. Cult symbols, eller hur? Rituals to create monsters. Deras syfte. The killers are usually the ones performing the Body and organs. Stoppar vi in det i ritual. Their sick fantasy. They may be trying to get you involved. Only victim to become monster. Twisted world. Varför? Vad gjorde de med hans hjärta? Var ska den ha? Där. Vad står inte? Victim of cult killing became a monster. Är det cult goal igen kanske? Som en egen. Ja, där har vi det. Nu har vi inget mer vi kan göra här just nu. Så vi går vidare och kör Murder at Cauldron Lake en stund. Stressat och popcorn, underbart. Här autolöste hon massor snabbt, det var skönt. Cauldron Lake Witch's Hut. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. Och det verkar vara den ritualen vi behöver följa för att kunna ta oss dit. To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. Nightingale's heart disappeared from the morgue. Where is it now? Profiling-dags. Det är fullt upp här som ni ser. Dags för lite profiling. Det är mycket sådana här mini-grejer nu, mellangrejer. Spelet är häftigt också, så jag tycker det är myser. Vad säger ni i chatten? Vad tycker ni hittills? Läsa både på Daniel Starfield-fru. Det hade vi behövt. Jinx spin-off. That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Okay. Nightingale's heart. Where is it? While they played cards in the general store, the witch had stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store, in a fridge. Okay. At the general store. Och den finns här. En general store i skogen alltså. Då ska vi följa stigen och sen svänga av till vänster. I need to check the general store for the heart. Quick save på det. Casey, I'm headed to the general store. I think I know how to get into the overlap. Roger that.
I followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost? I've only been lost once in my life, Anderson. Don't forget to save often, säger spelet. My ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. Där ser vi ljus. Kanske ficklampa. Hon har ju en sån intuition-grej som hon gör, sin intuition. Som hjälper henne att lista ut de här sakerna. Här har vi en gammal container. Så vi skulle bara kunna svänga av här. Och där vid ljuset är det nog general store. Ja, det ser verkligen ut som en riktig. De har verkligen fått till det och håller med. Är det blod på väggarna eller gammal rost? Vinden också. Ja, det här är obehagligt och riktigt bra. Monday. Some suspicious activity spotted. The fielder thought he saw movement in the bushes. Footprints around the area were found, but some were compromised by the fielder. Note to self, train the fielder. Tuesday, nothing to report, some animals, regular. Wednesday, hunters out after dark. Poachers, heard some gunshots, not one of ours. Gotta keep an eye on these people. They could get more than they bargained for out there. Och här har vi den här dörren. Blev vi tvungna att gå runt om. Tvättbjörnsstugan. Alltid bra med en jump scare som man håller sig vid liv. Toggle flashlight boost to burn through the darkness surrounding enemies. Okej. Occultist. A monster. Like Nightingale. Using a trauma pad will allow you to heal. Applying a trauma pad takes longer but grants a larger health benefit. Vi har en charm som increases maximum health. Trauma pad. Ja, det var obehagligt. Har vi någon i chatten som med handen på hjärtat? Har vi någon som tyckte att det där var lite läskigt? Jag hoppade ju till, det såg ni. Manuscript pages. Vänder vi igenom. The text on the heart is clearer now. Legible. Okay. I feel like I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be here. Like I saw it in a dream. Perform the ritual to open the overlap. Makes total sense. Perform the ritual to open the overlap. Casey, there are cultists in the area.
They're taken, like Nightingale. Watch yourself out there. Yeah, thanks for the heads up. I'm still finding my way back. You have the worst sense of direction. Any city in America I can get through drunk and blindfolded. It's these damn trees. Okay. Hon är Witch's Ladle. Okej, Witch's Ladle, Ritual precis. to open the overlap. This case just keeps getting weirder. But it is exciting. Visst ska vi in dit där fotspåren ledde. Vi ska vi ner i vattnet igen. Nu ska vi tänka rätt här. Karta, tack. Så hit. Är det sen hit? Eller tänker jag fel? Det blir det mörkt och räligt också. Ska vi ner i det här jävla vattnet? Witchfinders Station. Eller skulle vi gått ner på någon mini... Upp. L1 allows you to dodge enemy attacks. Vi har slut på ammo. Rätt, säger Mr. PJ. Aj. Vad ska vi göra? Ska vi bara springa? Ficklampboost. Kan man döda dem med ficklampboosten också? I need to piece this together on the caseboard. Sedan nita eller skjut. Så det var slagen jag inte fick till efter jag hade fått ner det. Men det fattar jag. Jag tror jag måste ha missuppfattat närstridsattackerna bara. Men det är ju bara att trycka R2. Jag tror det var för att det siktade samtidigt. Dodge melee. Jag fattade inte bara hur jag skulle slå, men nu förstår jag det. Precis, jag måste bränna bort mörkret. Det är ju inget nytt. Det konceptet. Tillbaka igen.
Ursäkta, är vägen avstängd här? Vi kom in på en sån. Nu är det här med att hitta rätt väg och så vidare. Nu får vi ta upp kartan ordentligt igen. Vi måste gå runt om. Eller kan vi ta den här genvägen? Sängdags innan det kommer mardrömmar. Det låter som en klok idé. Sov gott min kära storkamp. Det är alltid underbart att ha det här i chatten. Det här måste vi ju klara av. Vi måste gå tillbaka och hämnas, eller hur? De har ju något rött som lyser i bröstet, i hjärtat kanske. Är det bäst att sikta där? Eller är det headshot som gäller? Shit. Can't talk now. Forest was not Aj, jag trodde jag dodgade, men icke. Well, now there's less monsters. Kom ihåg att du kan stå i ljus så är du skyddad. Kanske skulle varit noggrann med att använda ljuset där. Inventory. Hur får jag upp mitt inventory? Trekant. Dags för lite traumapad-behandling. Hagelgevär som vi har missat. Nej, nu kör vi hardcore. Det där hagelgevär skulle man vilja ha, men nu behöver jag först se vad som ska hända här. Men bra tips. In med hjärtat här i hålet då. Håll i er, nu kör vi. The wave crashed on the far side of the mirror. I brought you the heart witch. Show me the terror. Egentligen känner man ju bara här att man bara hade velat... No. Jag sticker hem nu. Tack och hej. Det här räcker för mig. Casey, I think I'm in the overlap. Are you still on your way? Casey! Casey, do you read me? Fuck. Okay, Saga. Going in solo. Logan? Logan! Where are you? What the fuck was that? Logan's back in Virginia. You're imagining things. Nu kan spela spratt med vårt sinne nu. Börjar bli obehagligt. 2 skott kvar. Vänta, var det härifrån vi kom eller är detta? What was that? Wait. Did I get turned around?
No, this is right. This place is looping. Like a nightmare. En till sida. Gå inte in där, säger Visual. Jag har en ny manuscript page. Saga edged toward the broken door, her gun ready, flashlight aimed ahead. Nightingale said it would be here. The Cauldron Lake General Store was overgrown, left to rot. Saga thought about the cult of the tree. They had been here, waiting. Så var det riktigt mysigt. Meanwhile, they played cards in the general store, like it was just another late-night poker game. Saga stepped closer to the door. Had the animal broken it? There was a loud crash. Saga found herself face to face with a cultist, a hulking figure in a raincoat. We watch in the night, wild eyes behind a plastic deer mask, an axe in his raised hand. Sov gott, Mr. PJ. Tack för att du kom förbi. Du ville hänga ikväll. Vi får väl bara pressa vidare. Vad hade du gett för spelet i betyg, tror du? Jag måste spela mer innan jag skulle kunna säga det. Men det lutar definitivt mot en 4 eller en 5. Tack för att du är en sån legend, Mr. PJ. Du är fantastisk. Nu skulle vi haft lite mer ammo. He's here. Nightingale. 2 skott. Det här klarar vi. Håll i er. Who is that? It's like they're coming in over a bad signal. Hon hör Allens röst. Åh! Nightingale's badge. Kolla in. Ammo. Kan vi ta batchen? Nej. Men fint ska det vara. Nu laddar vi. Vi laddar. Vi njuter av lite full HP. Alltså undrar vad det där är med clicker. Vad stämningsfullt och vad läckert. Håll i er. Nu kör vi. Bossfight. Source points, det är man ska skjuta på de där hjärtarna. Sen ser du det här med att sikta med PlayStation-kontroller som jag hatar, som jag är så otroligt dålig på. Avskyr och sikta med sådana här sticks, men det är ju bara för att jag är dålig på det. Hade det varit PC hade det varit otroligt mycket lättare att sikta, tror jag.
Stryp honom. Klicker, tändare. 12 skott bara, make them count. Men du vet jag det. Jag ska sikta på hjärtat liksom. Jag ska göra mitt bästa för att vara duktig med den här idag. Ni som är konsolmästare. Dela mer. Jo, jag försökte dodga tack. Spelet. Dela mer av era bästa tips. För att sikta bättre. Skriv inte bara så sikta bättre. Hopp! Det är så svårt att inte bli stressad. Det är väl kanske det också som är. Träffar liksom precis bredvid. Så otroligt irriterande. Du på auto-aim, kör på lätt svårighetsgrad. FZ.se överlägset bästa spelsajt. Visst är det PC Master Race. Dodge straight into the trunk. Sikta på kontroll är svårt. Visst är det. Kan det vara kanske vara den avklippta lyssnaren på första spelet som Allens fru hade? Kanske det. Kanske det. Aim assist föreslår folk. Nej, men nu får jag ju skärpa mig. Det här får jag ju ha. Är ni med mig? Kan jag få känna lite FZ-energi? Den där första går tydligen inte. Den där måste man dodga, verkar det som. Oj, dodgade för tidigt. Har jag bara mig själv att skylla. Alltså se nu hur jag försöker göra mitt bästa för att sikta och misslyckas gång på gång. Och nu är det mörker på. Tyckte att den kanske skulle ha kunnat få vara en träff. Woo! Nu träffade den en gång. Sen var jag körd. När jag lirar Battlefield som mest så lirar jag på Xbox. Jag var duktig på kontrollen men det var en färskvara. Ja, nej, det här med shooters på kontroller, det har aldrig varit min grej. Du klarade det här, Waka. Tack för ditt stöd, Visual. Du vet att den första måste vi dodga för att då gör han en sån där creepy grej liksom. Den andra däremot. Tack för tipset om omöjliga source points. Stunna med ficklampan. Vi kanske behöver använda ficklampan mer för att få in en bra stund. Ah! Där skulle vi haft en ett quickslot. Det är ju lätt att vara efterklok, eller vad säger ni, FZ-are? Kom igen, kom igen. Där har vi det. En liten hail.
Som sagt, styrningen känns väldigt klumpig här. Men det är säkert mer mitt fel. Håller med, kontrollen hade suttit fast i tvn med hela spelet. Alltså det är säkert mitt fel mer än spelet. Otroligt spel, jag har inte närmare att klara spela det själv. Men den här streamen blir så nära jag kommer. Hullan, kul att du kan i alla fall njuta av spelet på det sättet. Nej, alltså man kan ju hålla på och skylla på saker. Men helt enkelt så är det så här att jag är nog dålig på att sikta med kontroller. Men jag gör mitt bästa i vart fall. Och jag hoppas att ni vet det. Bernie har nog en idé där med att få in en bättre stund emellanåt. Men tajma mina dodges lite senare också hade ju inte skadat. Ta lite is i magen där. Låtsas att man spelar ett Souls-spel nästan. Missade 2 skott. 1. Nej, för sent. Det var det sista skottet. Det här har vi. Också en viss tendens att fastna i terräng och sånt som är otroligt frustrerande. Nej, det är... Det hjälper inte att det är så svårt att styra. Märker ni att det liksom fastnar i saker och inte kan liksom gå direkt. Runt fötter man ser inte sig själva. Grym Greger, tack för att du vill vara här och hänga. Vad duktig du är som ska gå och ta hand om din fru. Det ska jag faktiskt också göra väldigt snart. Men vad säger ni? Ett sista försök. Känns tråkigt att lämna den här jäkeln odödad. Bara kan få 10 liv. För varje liv kvar så giftar jag ett FZ.se-medlemskap. Du kan inte sätta sån press på mig. Du blir bättre för varje besök, tack. Det är klumpig styrning här alltså. Läser precis att fokus med ficklampan i princip är auto-aim. Kan man skjuta direkt från fokuserad ficklampa? Bra tips. Ska vi testa? Ups. Vi testar. Håll i er. Snacka mindre, spela mer kanske. Och också våga dra på de där dodgarna längre. Jag är för rädd så jag dodgar. Varför får jag inte bort mörkret? Jag dodgar alldeles för tidigt. Enda problemet är att han skyddar sin sån där source point. Där fick vi i alla fall in skottet. Nej! Tänkte jag skulle få in en snygg melee. Fick in en heal. Var är han?
Oh shit! What is that? I need to get away. Vi springer. Jag tror att jag lyckades med någonting där i alla fall. Jag tror ändå att vi gjorde någon form av framsteg. Upp. Slut på ammo. Dodge. För tidigt. Dodge. Fick inte till den. Det är på gränsen nu. Nej, dodga. Ska vi springa bara? Det gick bättre men inte bra. Detta är mitt allra sista försök, sen ser vi upp för ikväll. Faktiskt. Vi skulle ju ha varit smarta och gått tillbaka och hämtat den där shotgunnen, men nu får jag stå mitt kast. Så är det. Så man bäddar får man ligga, eller hur? Kära FZ-are. Jag slösar ett skott också. Ett till. Kom igen, Waka. Han är lite rädd för mina närstridsattacker. Det där var ändå rätt snabbt. Gotta move now. Mycket ammo nu. Tror ni på mig, kära FZ-are? Det såg ut som att han försvann, men försvann han verkligen? Pain medication. Vi har en snabb heal. Riktigt bra. Vi bindar nu. Nu kan vi ju liksom inte... Det var bara för att jag sa att det var sista gången så börjar jag prestera, eller hur? Nu är frågan vart vi ska och om han lever fortfarande. Nej! Kom igen, backa.
Hur många gånger ska vi egentligen behöva sänka honom? Spring, spring. Visst har han mörker runt sig fortfarande, chatten? Eller har han inte? Jag ser inte om det är så mörkt. Där är han. Kom igen. Slå då, Saga. För bövelen. Jag såg något på marken där. Jag tror inte jag kommer åt det. Jag kör på normal just nu, ska jag erkänna. Där är någonting på marken. Kom igen. Jag ser inte honom. Upp. Då salvade jag ändå in rejält med skott i honom. Alltså mitt hjärta slår så snabbt just nu. Ammunitionen spana igen tror jag, Lancelot. Samma låda eller? Ammunition, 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 ammunition. Vill bara inte bli fast i en återvändsgränd. Som här. Det är så svårt när man inget ser. Snälla spelet, ge mig bara lite ammo. Där. Alltså vilken hård boss. Sista försöket och vi tar den. Mitt hjärta, alltså min puls. Who are you? What is this? Who are you? Hear me. I'm Saga Anderson, FBI. I can hear you. Cauldron Lake. Yes.
I'm at Cauldron Lake. Where are you? Not to escape. In danger. The dark presence. Danger. Thanks. Got it. Tack för alla gratulationer i chatten. Jag hade aldrig klarat det utan er kraft. Hey! Are you okay? No! It's my fault! It got out with my face! Scratch! Sir, calm down. I'm gonna need you to take a breath. He's changed the story. The dark presence. We must stop it before... Easy now. First things first. What's your name? My name is Alan Wake. I'm a writer. Gåshud på detta. Wake? Where did you come from? You've been missing for 13 years. 13. Alltså detta är ju otroligt bra. Detta är ju så otroligt. Nej, jag hör direkt. Jag kommer inte tycka om mer av den låten. Vi stänger av den direkt. Sorry. Jag vill inte ha det där. Gåshud har varit det. Jag tänker inte lyssna på det där nu. Flooding just disappeared. Crazy forest. Is this who I think Det var riktigt bra. Casey, say hello to Alan Wake. Jag kommer definitivt fortsätta själv, ja. Agent Alex Casey. He'll escort you to our car. Casey, I'll meet you there. Remedy imponerar definitivt. If the floodings receded, there might be evidence we missed earlier. Wow. Ja, man vill ju veta vad som ska hända nu, vad Alan ska säga och så vidare. Det här är ju otroligt. Och vet ni vad, mina kära FZ-are? Detta är också tyvärr slutet på kvällens stream. Vilket spel, vilket hantverk, vilket berättande, vilken grafik, vilken nerv i bossen. Skräckspelsbossar brukar inte alltid vara jättespännande, utan det är mer det som händer när man går runt och smyger. Men vilken nerv i bossen, vilken stress och vilken adrenalin. Att han reser sig om och om och om igen. Man har slut på ammo. Bonusstream med mer Alan Wake 2. Om ni vill ha det så vet ni vad ni ska skriva. Skriv i forumet. Det är redaktionen som bestämmer. Kanske. Mina kära FZ-are, kom och häng på Discord i FZ Playrummet och skriv av er. Jag vill fortsätta prata mer om spelet och allt annat vi har pratat om idag. Nej, Magnus, men det kommer finnas kvar ju. Det finns kvar om du vill se den episka bossfighten. Den ligger kvar på vår YouTube. Otroligt rakt igenom, bra som också. Jag håller med i Hullan, otroligt bra rakt igenom. Håll ögon och öron öppna för när nästa stream kommer på FZ.se. Tack för att ni tittat. Glöm inte tumma upp, kommentera gärna av er. Vi ses igen. Mwah!